Vem vinner den här kampen om skolpolitiken? Och fungerar det att stjäla varandras argument? Det ska kvällens panel få tycka till om bland annat. Välkommen hit, Tommy Möller, professor i statsvetenskap. Nisha Besara, som är chefredaktör för vänstertidskriften på nätet, Dagens Arena. Och Peter Borodarski, politisk redaktör på Oberoende Liberala Dagens Nyheter. Välkommen. Vad säger du, Peter Borodarski, fungerar det här med att ta de bästa argumenten och kasta tillbaka dem? Man kan ju försöka. Alltså problemet för de rödgröna har ju varit att Folkpartiet och de borgerliga har ju tagit över skolfrågan. Och det har ju skett under lång tid, egentligen sedan 90-talet. Och opinionsmätningar visar ju att väldigt många socialdemokratiska väljare framförallt sympatiserar med Folkpartiets skolpolitik, med mer ordning och reda i skolan, med en starkare lärarroll och med tidigare betyg. Nisha Besara, vad säger du? Jag tror att Maria Wetterstrand kan lyckas här. Dels genom att hon vänder på steken och använder flumskola om en skola som inte har tydlig grund i forskningen, som hon sa. Där Jan Björklund till och med erkände att ja, men forskarna är inte överens, de tycker olika saker. Alltså så finns det forskning som underkänner det här att man ska ge betyg i tidig ålder. Så att jag tror att hon kan appellera till vissa väljare helt klart. Vad tror du, Tommy Möller, delar du uppfattningen? Jag tror att Miljöpartiet gör rätt som försöker att bredda sin politiska profil. Alltså, mätningarna visar ju att man fortfarande har mycket alltså, karaktär av enfrågeparti. Alltså man är urstarka när det gäller miljöpolitiken, men egentligen bara där, så att man har ett starkt behov av att hitta nya profilområden. De är inte helt överens om rödgröna om betygen och vilken årskurs det ska vara. Hur problematiskt är den här oenigheten då? Ja, det här med betygen tror jag är potentiellt en farlig fråga, framförallt för Socialdemokraterna, eftersom där finns en skillnad mellan vad partifolket tycker. Partifolket är också väldigt kritiska mot betyg, men de socialdemokratiska väljarna är för betyg. Och om det då blir Vänsterpartiet och Miljöpartiet som framförallt träder fram i de här frågorna, så skapas ju bilden av att man i princip vill avskaffa betygen. Det är också så att när det gäller friskolor så är Miljöpartiet väldigt positivt inställda. Medan då Vänsterpartiet är mer kritiskt inställt och vill till exempel förbjuda vinster inom den här sektorn. Mona Sahlin satte ju ner foten tidigt i den här mandatperioden, eller när hon blev vald till partiledare, att vi ska inte gå tillbaka till den gamla skolpolitiken. Så jag har svårt att se att hon skulle släppa på liksom den nya linjen, så att säga. Här ikväll började det lite grann. Ja, nej, men jag tror att de kommer få kompromissa, men grunden tror jag ändå är ganska lik. Det här är ju verkligen Jan Björklunds hemmaplan. Å andra sidan så är det ju fortfarande stora problem när det gäller elever som går ut. Ni har inte hänt någonting där. Mer än var tionde elev har inte behörighet till gymnasiet. Kan man dra någon slutsats då? Hur effektiv är hans politik? Eller har han rätt i det? Det här ska man vänta och se. Kanske fler mandatperioder? Ja, alltså, där har han ju faktiskt en poäng. Och det är klart att det gäller ju många politikområden. Att det tar ganska många år innan man ser effekten av politiska besluten. Så är det ju. När det gäller skolfrågorna så har ju de seglat upp de senaste åren som en av de viktigaste frågorna i väljarnas ögon. Det har ju varit en stark profilfråga, som jag sa, för Folkpartiet. Och det betyder ju inte att också Miljöpartiet skulle kunna vinna röst, även om just det kan vara ett problem för de rödgröna tillsammans att ta den här diskussionen, att det är Miljöpartiet som profilerar oppositionens politik där. Nu är det ju oerhört jämnt mellan blocken. Vi ska titta på en bild här. Det här är...